Erik Friberg tidigare. Man möttes ju också i Svenska Cupen i kvartsfinalen. Detta den 12 mars. Djurgården vann då med 1-0. Och här kommer 1-0 för Häcken. Och Paulinho är det som ger gästerna ledningen. Och det där var riktigt starvigt av hemmalaget. Och Häcken leder i Stockholm. Och Paulinho dessutom är uppe i ensam skyttetopp. Knappa kvarten spelad. Och då händer det här. Utspark. Eller inspark snarare, rätt på Paulinho som kliver framåt och skjuter. Och här var Djurgårdsspelarna inte riktigt på tårna.